Dick Quax var en ny zeeländsk friidrottare inom medel- och långdistanslöpning. Är född och eller han var född i januari 1948 i Alkmaar, Nordholland, och är du och han dog i Auckland, New Zealand, den 28 maj 2018. Han tog olympiska spelen silver på 5000 meter vid friidrottstävlingarna i 1976 i Montreal, Kanada.